Upplevelsen är fortfarande ett öppet sår för honom och han vill inte framträda i bild. Men han berättar om kvällen när han fann sin sjuke far i svår andnöd och larmade SOS. Och om chocken när han inte fick åka med i ambulansen utan istället togs till häktet. Det var först när någon kom med sådana kläder till mig och sa att jag var misstänkt för mord på min farsa. Som det gick upp för mig då, vad som hände liksom. Ja, jag tänkte bara, det här är inte sant. Eriks fall är speciellt, men en del av en växande trend i Sverige där allt fler hålls för brott och senare frias från misstankar. Sedan 2011 har antalet ersättningsfall nästan dubblerats och totalsumman stigit till över 85 miljoner kronor i fjol. Ingen har analyserat orsaken, men efter internationell kritik mot Sverige för långa häktningstider pågår såväl en regeringsutredning som ett arbete hos Åklagarmyndigheten. Jag tycker det är viktigt att vi tittar naturligtvis på de här siffrorna och försöker dra de slutsatser man kan göra. För självklart så vill vi ju inte att häktning och restriktioner ska behöva användas mer än vad som är absolut nödvändigt.